Den här bilen kommer du ha chansen att vinna i påsk. En BMW M2, och den här bilen kommer ni kunna se i våran monter på Elmia-mässan. Men innan vi kan ställa ut den där så ska den här genomgå ett gäng förbättringar och uppgraderingar. Och tiden är knapp. Elmia-mässan börjar snart, så vi måste sätta igång nu. Och första stoppet är hos BRL i Örebro, för att de ska faktiskt uppgradera högtalarna i den här bilen. Och den här M2 var faktiskt utrustad med Harman Kardon-kittet, vilket är den högsta nivån för högtalarna man kan utrusta bilar med från fabrik. Men deras kit kommer få den här bilen att låta ännu lite bättre, så vi kilar in och ser vad de kan fixa. Tjenare, jag heter Oskar och idag ska vi på BRL installera det här kittet. Och varför ska vi göra det här då? Det är för att få ett fylligare ljud och mer bas. Så vi ska byta ut diskanterna i dörrarna, mellanregistret och undersätesbasarna. Ja, vi börjar med att riva ner dörrsidan. De ser lite mer premium ut. Kan man se någonting liksom? Nej, just det, det kan ska ha samma djup kanske. Men det är rätt stor skillnad annars, om man kollar magneten. Jag känner, ja, bra. Ja, då ska vi montera dit de nya grejerna. Superenkelt, plug and play, så allting passar. Medan Oskar håller på att montera ljudet så tänker jag att vi tar ett litet varv i butiken och kikar. Ja, här finns det fan grejer. Jävlar, kolla på den här. 33 tums. Nej, men som ni ser, de har ljud. Det finns hur mycket ljudprylar här som helst. Jag önskar att jag kunde säga vad exakt allt var för någonting, men jag kan inte så mycket om ljud. Men jag vet att det finns, ni som kollar, ni vet nog mycket bättre än mig. Lite extra ljus. Här har vi fan grejer också. Du vet, nu är ju butiken öppen, så det är ju lite gott där att smyga runt. Så, då är vi helt färdiga. Ja, egentligen vi, det var ju du som gjorde det mesta av jobbet. Men det var ju faktiskt riktigt smidigt. Till och med jag som inte är jättebegåvad på att skruva skulle ju kunna göra det där själv. Så om ni sitter där hemma med dåligt ljud, då finns det inga ursäkter, för det här var faktiskt riktigt smidigt. Men stort tack till BRL. Vi ska vidare, för att vi har ju några till grejer som ska på den här bilen innan vi är klara. Ja, men det är bra ju! Men alltså, det nice är ju att det är verkligen som att det skulle vara OEM, fast bättre. Nu är vi hos Stockholm Recond med M2 för att idag ska den faktiskt isblästras. Och det är någonting som kanske inte jättemånga av er har hört talas om, men nu ska ni få höra vad det faktiskt innebär. Ja, men då är det dags för oss att isblästra den här M2. Och isblästring, vad är det då? Alltså det är en rengöringsmetod där du använder ispellets istället för att, som traditionellt, för att använda avfettningar, borstar och spola rent. Kan man göra det på den här bilen? Alltså isblästring kanske är lite overkill, men det kommer också bli jävligt bra. Fördelen med isblästring är att du använder de här pelletsarna som är av koldioxid i princip. Så att restprodukten är bara gas. Du har alltså ingen sand, ingen glas, ingenting som slipar, som förstör någonstans, utan det som faller av bilen, det är smuts. Och som sagt, isen tar inte sönder plast och gummi och såna här grejer som du kanske gör med avfettning eller man står och gnuggar och sliter i sakerna. Utan vi kan ju isblästra direkt på gummislangar, plastdetaljer. Man får ju vara försiktig med tryck och så och ha lite erfarenhet. Men allting kommer bli skitbra. Shit, alltså bara efter liksom några sekunder. Vilken jävla skillnad. Sådär, för er har det bara gått några sekunder, men för oss har det gått 2 dagar och det är dags att kika på hur resultatet blev med M2. Jag har fortfarande inte kollat, så att det blir lite first reaction här. Och ja, man kan se direkt att det, fy fan vilken jävla skillnad det blev. Det var ju som de sa, förut såg man inte så att det var alltså vitt här, det var ju bara helt jävla smutstäckt. Okej, här. Sådär då är vi helt färdiga hos Stockholm Recond och ni såg ju bara vilken jävla skillnad det blev. Det har varit verkligen ett extremt bra resultat, så stort tack till Stockholm Recond. Men klockan tickar, vi måste vidare för att vi har en liten skada på ratten som vi ska fixa nu. Därför är vi hos ingen mindre än Color Glow i Haninge och Robban står redan där inne och putsar på M2, så vi kikar hur det går.
Och vi tänkte faktiskt både måla om och reparera en del av ratten. Och ni som har följt oss ett tag minns ju kanske när vi gjorde i ordningen Saab 900 Talladega. Då fick vi hjälp av Color Glow i Haninge när de fixade till sätena i den som var väldigt slitna. Kom hit och kolla här. De såg ju ungefär ut så här. Och sen blev de så här. Så då får ni lite feeling för vad det är de pysslar med här. Då har vi tvättat ratten, slipat och maskerat. Så nu är allt förberett här för att återställa den till din forna glans. Så följ med! Så du Color Glow helt färdiga med ratten och den blev ju så nära ny man kan komma. Och jag gillar faktiskt verkligen touchen med att vi körde blå istället för gul. Så vi får hoppas att vinnarna av den här bilen gillar den touchen också. Men nu måste vi faktiskt vidare till nästa ställe för vi har fortfarande ett par grejer kvar på listan att fixa. Då har vi anlänt till Best Drive i Täby för att idag ska vi faktiskt montera en helt ny uppsättning med däck på M2. Och det är inte vilka däck som helst, det är ett par Continental Sport Contact 7. Ett par riktigt vassa däck både för gata och bana. Så den som vinner kommer ju faktiskt kunna ta ut den här på en sväng på bana. Vi ska in och snacka lite med Järpan så ska han få montera på de här. Nu håller Jerry här på för fullt. Jerry, det är han som är vår trusted mechanic. Varenda gång vi ska byta däck på våra bilar på jobbet. Alltid Jerry, alltid Best Drive. Hur går det Jerry? Kommer vara så här i efterhand. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Så, då är vi helt färdiga. Tack som fan Jerry, som vanligt. Jag blir alltid king. Så att nu kan vi rulla vidare safely till nästa ställe. Hoppa in Kevin, vi drar! Nu har vi anlänt på nästa plats. Ni kanske redan ser skylten bakom mig. Vi är hos Öhlins med M2 för att den här bilen ska idag få sig ett helt nytt chassi. Så vi åker in direkt så ska Olle få förklara mer vad det är vi ska sätta på den här bilen. Tjena! Jag heter Olle, jag jobbar på Öhlins Racing. Jag är produktspecialist på Automotive så jag har hand om lite utbildningar och product management, planerar vad vi ska göra för produkter för framtiden och liknande. Vi har lite produkter här. Vi har ju en offroad-dämpare. Används mycket till olika typer av jeepar, Dakar-racing och liknande. Här har vi ju vår DF-dämpare. Runner Track kommer ju åka på den här BMWn. M2 som vi ska mecka med idag. Rallydämpare. Mycket större såklart för vi ska ju tåla allt från hopp och allt möjligt. Så den här används i VRX, rallycross och även rallyracing. Det här är lite vanliga touring car-dämpare. Så GT3, GT4 bilar har de här. Sen så NASCAR-dämparen. Vi levererar till hela startfältet i hela NASCAR och sen så lite blandade fina Formel 1 och Le Mans-dämpare. I och med Ferrari F1 levererar vi ju stötdämpare till så vi har ju signade Charles Leclerc och Sainz-hjälmar här uppe. Det är lite king alltså. Nu är ju inte jag ett MotoGP-expert men det är ju 2 MotoGP-hjälmar de där två. Här har vi dämparen som innan då vi ska montera på den på bilen så ska vi ändra lite settingen. Vi ska köra i en liten Olle specialsättning. Jag har några extra grejer jag kan tuna till i den så att den blir riktigt bra faktiskt för just den här bilen. Gör en ändring ska man in hit, kör den i dynon
för att kontrollera att stötdämparen är rätt byggd. Att det inte är något fel på den, det är något internt läckage eller att det är något som inte stämmer. Nu har den kört klart där, så då får man upp en graf här i datorn. Hur mycket dämpning då det är i kraft och sen hastighet då, hur snabbt den har rört sig. Så den rörde sig upp till 1 meter per sekund som då kolvstrålen åkte upp och ner. Och det är ut efter det här då som man kan se och tuna. Vi ser att den är inte helt linjär utan man kan ha ett litet knä här borta och så är det lutningen här som man kan tuna då ut efter olika bilar och vad man vill ha. Här har vi dämparna till M2 som ska på, så vi börjar med att ta av originalgrejerna. Så, nu är vi klara. Nu har vi precis monterat på Runnertrack-kittet. Vi har tunat in det så att den är perfekt nu för gata. För dig som vinner den. Sen om du vill ta den till bana så har vi en klickjustering på varje dämpare så att man kan tuna till den perfekt sen för de förhållanden som är på banan. Så där, då är grabbarna på Öhlins helt färdiga med bilen och det ser ju faktiskt riktigt jävla schysst ut. Ja, det tycker jag. Nu har vi ju fått på vårt Runnertrack-kit. Skimsat om det lite så det var en liten specialtuning och så justerat in höjder och klick för en riktigt schysst gatsetup. Så har en riktigt brett användningsområde, men går ju att justera höjder och klick precis som man vill om man önskar någonting annat. Precis. Så då är vi helt färdiga här. Vi måste vidare till nästa ställe, så stort tack! Tack! Så vi rullar vidare. Nu står vi utanför JRM Racing för att idag ska M2ans bromsar få sig en liten upgrade. Tjena, Emil heter jag, jobbar på Endless Brake Technology och självklart så ska den här M2an få ett par Endless-belägg och bromsvätska. Så idag ska vi installera de här beläggen i M2an. Det här är ett belägg som heter MX87, det är vår senaste Street and Track-belägg. Det har snabb respons, hög värmebeständighet, det ger en otroligt sportig känsla. Och fördelen med de här är att det är ett gatbelägg, det gnisslar inte, men du kan även köra bana med dem. Bromsvätskan vi ska i bilen idag är våran RF650. Det är vår absolut bästa och mest populära bromsvätska vi har. Varför man byter bromsvätska? Jo, det är för att du vill få upp kokpunkten i bromssystemet. Vilket gör att när bromsarna går väldigt varmt och så vidare så vill du inte få en lång pedal och tappa bromstrycket. Bland annat så har Mercedes Formel 1-team den här bromsvätskan i just deras F1-bilar. Här kommer några fun fact om Endless. Endless grundades i Japan på 80-talet och allting tillverkas fortfarande i Japan. Vi är bland annat officiell partner och leverantör till BMW Motorsport till deras M4 GT3 racebilar. Så det passar ju perfekt att vi drar på Endless på just denna M2. Och för er som inte vet så är Endless, det är the holy grail när det kommer till bromsar. Så den här, den kommer betta på bra. Hur går det, Kappe? Det går fantastiskt. Vad gör du för något? Vi håller på att lyfta bromsarna. Som han sa tidigare så är det ju väldigt bra för dig som kanske vill köra bana men också gata. Alltså Öhlinarna, perfekt om man vill köra på bana och gata. Bromsarna, perfekt för gata och bana. Så det är verkligen en mångsidig bil. Så den här bilen, den kommer vara ready to go. Till dig som vinner bilen, har du frågor eller om du där hemma har en bil som du går i tankar om att uppgradera bromsarna på så är ni alltid välkomna att höra av er direkt till oss så hjälper vi er med alla frågor ni har. Så då är grabbarna på JRM helt klara med monteringen så stort tack för det och jättestort tack för beläggen. Tackar! Men nu ska vi rulla vidare till nästa ställe. Men innan vi gör det ska vi bromsa in de här bromsarna så de bettar på ordentligt. Då står vi utanför Do 88 inne i Kvarn och de ska sätta på ett riktigt smaskigt kit på M2. Så vi kör in den direkt så kan de sätta igång. Hej, Nisse heter jag.
en av delägarna av Do 88. Idag har vi fått hit den här BMW M2 för att vi ska förbättra kylning och luftflöde på den. I huvudsak gör vi det genom att montera den här intercooler eller laddluftkylare. Sitter en sån redan original på bilen, men den här kyler bättre. Vilket behövs om man till exempel ska belasta bilen hårt, köra bana eller trimma den och så. Har även förbättrat luftflöde så att vi får lägre tryckfall, vilket är bra för motorns effektivitet och får ut mycket effekt. Vi kommer även byta ett rör på den här bilen som har en förmåga att gå sönder när man ökar effektuttaget. Det är en produkt som vi säljer mycket av till just de här bilarna för att den i stort sett ett måste när man ska bygga om. Ja, men hur började liksom företaget egentligen? Vi startade för 18 år sedan snart med universalsilikonslangar. Ja, just det. Sen senare kom det aluminiumrör. Sen efter ett tag så började vi att, kanske 2-3 år in i företagets liv, så började vi utveckla egna produkter. Starten nummer 1, det var ju slangkit, alltså slangpaket. Man byter ut till exempel alla kylarslangar i sin Saab eller Volvo, hade vi från början bara. Ja, för det minns jag, för jag hade ju en Saab 9-3 Aero och den hade ju de här blåa Classic liksom. Ja, det var en tidig produkt. Körde på flera år egentligen med bara Saab och Volvo. Och sen så kom vi in på några Volkswagen, sen var det lite BMW. Och nu för tiden är det ju mest BMW, sen VAG-bilarna och sen Porsche skulle vi säga. Sen är det några flyttar. Vi började i Freddes pappas garage med lite trådbackar med slang i. Och en enkel webbshop. Allting on a budget så att säga. Ja, just det. Så att, sen har det blivit flyttade till ett källarförråd i lägenhetshus. Vi tog en del av ett snickeri, tog mer av snickeriet. Sen till slut så köpte vi mark här och byggde ett hus. Ja, just det. Så det här är ert egna? Jävlar. Fan vad coolt. Ja, det är bra. Det är en fördel. Ja, men det är verkligen det är väldigt lik story till Tobbes story också. Just det här att man börjar i Pärnes garage och sen bara växer det långsamt därifrån. Ja, det är häftigt. Det är kul när det grundar sig i den här passionen. Så vet man inte själv från början. Nej. Vart kommer det här gå? Hur kommer det bära? Kommer det liksom, vad kommer hända? Nej, precis. Man bara kör på. Då börjar man enkelt, billigt. Ja. Nej, coolt. Vi utvecklar ju alla våra produkter själva in-house här i Nykvarn. Och en del vi använder i vår produktutveckling är den här flödesbänken. För en intercooler vill man att den ska kyla så bra som möjligt, men man vill också att den ska flöda luft igenom så lätt som möjligt, så motorn andas så lätt som möjligt. Och då är den här flödesbänken ett utmärkt verktyg för att testa både originaldelar och våra. Ofta jämför med varandra. Vi testar olika komponenter under produktutvecklingar. Mycket smidigt enkelt verktyg som man kopplar in en laddkylare till exempel. Där, och sen så ställer man in värden och så startar man den. Så låter det flösa lite luft och sen ser man vilka tryckfall man har vid olika luftflöden. När man kollar här, vad är det ni liksom, det är bara vad är det för olika mätvärden? Vi ställer in på den här nu, så ställer vi in ett tryckfall i millibar. Sen startar man den, då får man vid det här tryckfallet hur mycket luft flödar det genom den här kylaren då. Okay. Det kommer upp ett värde här. Och det presenteras roligt nog i en amerikansk enhet kubikfot per minut. Okay. Så den här, vid 25 millibar tryckfall flödar den här 170 kubikfot per minut. Men temperatur och sånt där? Det kan vi inte testa den här. Det gör vi alltid på gata. Eller på bana. Det är det enda sättet som stämmer i verkligheten. Just det, precis. Bromsbänk försöker vissa köra i. Du får ett värde, men det blir ju aldrig sanningen. För luften flödar inte runt bilen på rätt sätt. Nej, precis. Då börjar det bli dags för att installera den här intercoolen. Den ska bara slidas upp här i det trånga obefintliga utrymmet. Och tryckröret sitter redan på plats. Så att med den här pjäsen så ska vi undvika att insugstemperaturen blir så hög som vi har sett det kan bli med originalintercooler. Vi har faktiskt sett en bil likadan som den här med originalmjukvara som har lyckats åstadkomma en bit över 80 grader insugstemp. Och det vill man inte ha. Så, då är grabbarna på Do 88 helt färdiga med bilen. Stort tack för hjälpen och kul att vi fick komma och se era lokaler framförallt. Kul att ha er här. Tack. Och nu är bilen helt förberedd inför nästa uppgradering så vi sticker direkt. Nu har vi anlänt hos Hedin Automotive i Uppsala med M2 för att idag ska den få sig en rejäl service. Så vi hoppar in i bilen så kör vi in. Janne, trevligt. Hej, det är Erik här på BMW Uppsala. Idag ska vi serva M2 här som ska ges bort till en lycklig vinnare. Och efter det här då så behöver ni inte tänka på service i första taget då. Vi var ute och tuta och köra.
Ja, här har vi kupéfilter då. Ska vi även byta så att frisk luft kommer in i kupén rätt. Det här var fan inte nice. Nu är servicen klar och den är redo för dig som blir den nya ägaren. Nu har vi anlänt på det sista men absolut inte minsta stoppet, Stertman Motorsport. Och för er som pysslar med bilar så vet ni att Stertman håller på med optimeringar, trim och allt sånt där. Och därför är vi här med M2, för att idag ska den få sig lite mjukvara. Hej, jag heter Mattias Stertman och äger och driver Stertman Motorsport AB. Idag så ska vi ta och titta lite på den här BMW M2. Och just nu så har vi kört den i bänken för att mäta originaleffekten och se så att allt är i sin ordning. Sen så ska vi försöka göra en mjukvara. Nu har vi flashat en Steg 1-fil i BMW M2 och ska köra några pull i dynon och logga och se hur det ser ut. Se om vi behöver göra några justeringar. Ja, dags att kolla loggen. Så vi kan justera lite. Men runt 400-410 kommer den väl landa på. Så, då var Mattias på Stertman Motorsport helt färdig, och vill du berätta vad det blev för resultat? Ja, resultatet vart ju från 363 hästar original. 505 Newton. Och vi landade på 401 hästar och 571 Newton. Vi var uppe på 410-415 men var tvungen att backa av lite på tändningen för den korrigerade lite grann. Mm. Så vad ska man säga? Ja, en trevlig bil har blivit bra mycket trevligare. Ja precis. Så, men den är ju rätt så hårt trimmad redan från början från BMW. Men nu har man det där lilla extra. Ja. Ja, men stort tack. Och det var väldigt kul att få komma hit och även höra lite om storyn och bakgrunden och allt sånt där. Tack själva. Och då ska vi vidare, och vi ska faktiskt tillbaks till caven den här gången, för nu är det bara vårt arbete som återstår, och det är att polera, lackskydda och se till att den här ser jävligt fräsch ut. Så då sitter vi i bilen på väg hem från Nynäshamn från Stertman Motorsport, och vi tänkte testa här nu liksom, gasa på. Jävlar, känner du när den växlar? Jävlar när den växlar till. Satan vad den fortsätter. Eller det är på avstängd väg här. Nej, det gick så jävla fort. Men alltså den känns typ perfekt. Ja, men alltså den känns så här. Den går ju, alltså, jag vet inte hur man ska förklara det. Det är bara, alltså det är en optimeringen, den känns ju original bilen på det sättet att den går väldigt så här smooth och sånt, så att det där märker man, men man känner att man måste gasa på igen. Jodå. Nej, fy fan vad king alltså. Det är så här man vill att de ska komma alltså. Den går ju bra. Ja, den går bra. Fan vad kul. Alltså någonting som också man märker nu när vi gjort den här resan och besökt alla de här olika företagen är vilken passion och allt som finns bakom. Att utåt sett så är det lätt att se att det bara är ett företag, men du vet, Öhlins delvis där, hela historien och allt sånt där, men så kommer det till Nisse och Fredrik på Do 88, alltså så här supergoa, och de började liksom i deras föräldrars garage. Samma sak med Mattias nu på Stertman. Ja, men hur han började skruva i bilarna när han liksom var 14 år gammal, och bara när det är, ja, och samma Endless också. Där var det ju, nu är Endless ett lite äldre företag, men samma där, att någon gubbe suttit i sina pärons garage och börjat snickra ihop saker. Stockholm Rekond, alltså bara när vi stod där och pratade om isblästringen, hur de liksom så här nästan lyser upp när de berättar om pelletsen och allt. Alltså
ja, det är bara otroligt kul att se. Så vi är verkligen tacksamma till alla företag som varit med och samarbetat på den här M2. Och ja, nu ska vi fortsätta tillbaka till caven för att vi måste börja putsa upp den här. Då är vi tillbaka i caven, bilen är nytvättad och redo att poleras. Vi kommer köra med vårt Restore polermedel. Vi kommer lägga på Magnify coating, alltså våra lackförsegling. Vi kommer lägga på glasförsegling, snygga till insidan. Men det här kommer ni inte få se på video. Utan vill ni se bilen så kommer vi stå tillsammans med Team Odiffat nere på Elmia i hall A. Och jag kommer vara på plats och större delen av alla grabbarna kommer vara på plats hela helgen. Vi har med oss M2, vi har med oss Lotusen och kanske något annat också. Men oavsett så tycker jag verkligen, kom förbi våran monter på Elmia så får ni se bilen och glöm nu för guds skull inte att vara med i själva påskjakten där ni kan vinna och massa roliga ägg och grejer och massa balla priser. Och såklart hela den här grejen med att kunna vinna M2 under påskhelgen. Så om du vill vara med och tävla om den här bilen så är det enda du behöver göra att handla på vår hemsida tearsen.com eller i vår monter på Elmia från långfredagen den 18 april klockan 10 till annandag påsk på måndagen den 21 april 23:59. För varje 100 kronor har du en chans att vinna. Det innebär att ifall du spenderar 100 kronor har du en chans, 500 kronor, 5 chanser och så vidare och så vidare. Stort tack för att ni kollat på den här videon och jag hoppas vi syns i vår monter på Elmia. Lycka till!